Uppfattat stil, Urban. Urban Blå 5 bekräftar meddelande om att amerikanerna har fått ner skölden och dessutom sänkt en av fiendens farkoster över Nevada. Jag går upp, tar en titt och ser om det finns sköldar kvar på moderfarkoster som just nu är, befinner sig över Gävle och på väg söderut mot Stockholm. Se till att koalitionens flygplan är redo beroende på vad vi får för resultat av det här anfallet. Urban Blå 5 roterar. Ställ upp. Jag har visuellt på någonting där borta. Jag undrar om inte fienden har fått upp jaktplan i luften. Det går att ta en närmare titt, se vad vi kan ta reda på. Jag har 4 fientliga jaktskepp på väg in. Oklart om de har sett oss. Luftvärn vid beredskapsplats. Eldtillstånd. Rakt på, rakt på. Urban Blå 5, engagerad. Repeterar 4 stycken utomjordiska attackskepp. Jag ligger i läge. Kompressorn. Jag går tillbaka mot egen flygplats och hoppas på eget luftvärn. Vi har ett attackskepp har överskott. Nej, tar skottet. Box 2! Träff! Full träff! God verkan i målet! Jag repeterar! Robotarna har god verkan i målet! Sköldarna är nere! Jävla. Det är ju kaxiga ni är utan era små jävla leksaker. Särskilt bra piloter verkar ni inte vara. Ingen jävla rolig taktik alls. 2 banditer klockan 12. Nu jävlar. Box 2! Roboten spårar inte. Rapport. Fiendens chef är visserligen snabbare än våra, men de kan inte utnyttja detta taktiskt. Redo? Han är lite långt bort. Box 2! Träff i målet. Ytterligare en utomjording nedskjuten. Bränslenivån är god. Två utomjordingar till. De här utomjordingarna kan inte slåss. De fortsätter att köra förbi mig. De verkar inte förstå att de behöver bromsa in och att jag gör det här för att få dem i kontroll. Dumma jävla utomjordingar. Han är väldigt nära marken nu. Får se om han tror att hans sköld kommer rädda honom.
Vox du! Roboten spårade inte. Fel vinkel. Han måste stiga nu. Redo nu. Vox du! Fan! Roboten missade. Det är jättemycket robotar kvar, jag tror bara ha en kvar. Och jag har en glad jävel bakom mig. Jag försöker skaka av honom. Det här var för lätt. Fox du! Jag tror det där var sista roboten. Träff! God verkan i målet. Tredje utomjordiska farkosten är nedskjuten. En kvar. Bil, jag kan rapportera att robotarna har god verkan i målet. Jag säger det igen, robotarna hade god verkan i målet. Tre fientliga jaktplan nedskjutna. Fienden verkar vara sårbara för vanliga infraröda jaktrobotar. Jag repeterar, infraröda jaktrobotar är tillräckligt för att nedkämpa målet. Ska bara skaka av med den sista jäveln. Det var i vägbasen någonstans. Det fanns robot 70 där omkring.